Välkommen tillbaka. Det här är Nick-Mattelärare-Agriam. Vi ska gå igenom ekvationer. Det är inte vanliga ekvationer som vi kommer att gå igenom på grund av det här är 3b. Lite mer svårare ekvationer. Okay? De finns i sidan 13 till 14. Och 14 kanske heter det. Det är den som vi ska titta på. Okay. Den som är viktigast med ekvationer som vi ska tänka är att vänster led är hela tiden lika med höger led. Det betyder att 3 är lika med 3. Det betyder att de är en ekvation. Okej? Okay. Så, vi ska börja med den här exempel, eller de här exempel. Som du ser nu, de är inte så. De är inte så enkla som du har haft kanske hittills i 2b. Men vi ska titta. Vårt mål hela tiden är att 3 ska vara ensam. Så vi har ju plus där och vi har multiplikation där. Först och främst så subtraherar vi 10 upphöjt till 3 där. Redan. Det här är 0 nu. Så vi har 2t som är kvar där. Är lika med. Om vi kan omvandla den här, det blir 3, multiplicera med 100, subtraherar med 1000. Därför 10 upphöjt till 3000, 10 upphöjt till 2 är 100. Så är 2t är lika med 300, subtraherar med 1000, det blir 700. För att bli av med 2, så dividerar vi bara med båda med 2, så har vi bara t kvar då. Så har vi negativ 350. Det bästa är att du ska sätta in negativ 350 i t. Så du ser om du har rätt eller inte. Okej? Okay. Mm. Eller vi har rätt eller inte. Om värde på t är rätt eller inte. Okej, okay. Här nu då. Lite mer. En parentes multiplikation här, så har vi ska förenkla först 12x upphöjt till 2, subtraherar med. De hör till varandra, så jag ska multiplicera in dem först. Det är ju 6x, och sen det här är ju addera med 12x upphöjt till 2, och den här blir negativ 2, sen den här är negativ 4x. På grund av den här negativ 1 då. Okej. Okay. Så har vi 12x upphöjt till 2. Det är negativ före. Så har vi negativ 6x. Så tar vi 12x upphöjt till 2. Adderar med 2. Adderar med 4. X är lika med 0. Så har vi den här. Och den där är 0. Så vi har negativ 2x. Adderar med 2. Är lika med 0. Det är upp till dig vad du vill bli av med. Antingen 2x eller 2. Men jag väljer att det är minus 2 där. Minus 2. Så är det negativ 2x. Är lika med negativ 2. Så dividerar jag med negativ 2. Negativ 2. Så x är lika med 1. På några exempel till. Här är det rationell ekvation. Det betyder att vi har bråktal i vår ekvation. Så för att bli av med de 6 och 2 så multiplicerar vi med den gemensamma nämnaren. Det är ju 6. Därför 2 gånger 3 är ju 6 och 6 gånger 1 är ju 6. Så det är vår minsta gemensam nämnaren. Är det 6 då. Så har vi 6 multiplicerar med 5, subtraherar med 6 multiplicerar med 2x minus 1, alltså de hör ihop, dividerar med 6, är lika med 6 multiplicerar med 1 minus x, dividerar med 2. Så den här blir 1, och ser du att den här blir 3, så har vi 30, subtraherar med 2x, adderar med 1, alltså vi har negativ där. Vi tänker inte på 6 nummer, därför det blev
1 då. Så negativ och positiv är negativ, negativ, negativ är positiv. Är lika med den trean, vi multiplicerar in, så vi har 3 minus 3x. Okej? Och då så. Så har vi 31 minus 2x är lika med 3 minus 3x. Som du har lärt dig hittills, den som vi ska göra till 0 är den minsta i x. Så är 3x är mindre än, negativ 3x är mindre än negativ 2x. Så det är den som vi ska göra till 0. Plus 3x. Så har vi, och sen vi kan göra här också nu, minus 31 där, minus 31. Den här är 0 nu. Den där är 0 också. Så har vi x är lika med negativ 28. Vi tittar nästa. Det är samma sak här. Vi har också en rational ekvation. Så vi multiplicerar som vi har gjort förra exempel då. Med den gemensamma nämnaren. Och den gemensamma nämnaren just nu är ju x. Och sen x plus 5. Varför det? Därför jag brukar använda den här. Att det är med en tredjedel. Så jag multiplicerar den här med 3. Så de är lika. Så den här med 2. Så de blir lika. Så har jag 6 som en nämnare. Så om jag skulle multiplicera x plus 5 med 5 med x menar jag. Sen jag skulle multiplicera x med x plus 5. Då är jag min gemensam nämnare. Okej. Okay. Så har jag x multiplicerar med x plus 5. Det är med 1 genom x plus 5. Är lika med x multiplicerar med x plus 5. Multiplicerar med 2 genom x. Så den här hör ihop. Så den och den blir 1. Så det är bara x i den här termen. Är lika med. De blir 1 så har jag. Multiplicera in så har jag 2x och därmed 10. Okej, så har jag x som är minst, så minus x där, minus x. Så blir jag med 10, så minus 10. Minus 10 där, så har jag den här är 0, den där är 0. Så har jag x är lika med negativ 10. Okej, vi tar den här sista då. Uppgiften här, eller ekvationen, som du ser är väldigt komplicerad, men vi kan förenkla den så att vi får x-värde då. Det första är ju kvadrering, så vi ska kvadrera den. Vi har ju 9x upphöjt till 2. Vi sätter in i parentes så vi vet att de hör ihop. Så tar jag 2 multiplicerar med 3x multiplicerar med 3. Alltså kvadreringsregel vi ska använda. Och där är med 9. Subtra här med. Vi har 2. Nej. 2 upphöjt till 2 är 4. X upphöjt till 2. Subtra här med. 2 multiplicerar med 2x. Multiplicerar med 3. Och där är med 9. Sen vi har negativ 5 där. Sen vet vi att de här två är konjugata därför att de är exakt samma tal, men det är plus och minus emellan. Okej, okay. Så har vi den multiplicerar med den, har vi x upphöjt till 2 och sen den minus 1 är lika med 29. Okej, okay. Vi kan ta bort alla parenteserna nu. 9 x upphöjt till 2, subtraher med 18 x, och där med 9, subtraher med 4 x upphöjt till 2. Adderar med, därför vi har negativ före, så vi har adderar med 4x, nej, vad blir det? 12x, inte 4x. 12x, subtraher med 9. Okay, och sen vi har negativ 5 utanför, vi multiplicerar in den också. Så negativ 5x upphöjt till 2 plus 5 är lika med 29. Så vi kan se att den här 9 är 0 och den och den är också 0.
Den som är kvar är negativ 18x och 12x. Så har vi negativ 6x. Sen vi har addera med 5 är lika med 29. Så vi subtraherar med 5. Med 5 där så har vi negativ 6x är lika med 24. Dividerar vi med negativ 6. Negativ 6. Så har vi x är lika med negativ 4. Okej? Så de kan komplicera så mycket ekvationen. Och om du känner dig redo så går du tillbaka till sidan 13-14. Och sen löser uppgifterna 10-30-10-39. Och sen det finns som heter tillämpningar också i din bok. Sidan 15-17. Du kan lösa dem 10-40-10-51 också. Jag kommer inte ha genomgång till den här avsnittet, alltså tillämpningar. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.